Linus, 1-4 mot Medvesak igår. Enkel fråga, vad gick fel? Nej, men det är väldigt svårt att säga. Vi var inte tillräckligt bra. Men det är en ny match imorgon, så vi ser framåt. Tyckte du att första perioden var bra igår? Laget skapade ändå många chanser. Ja, men jag tyckte vi gjorde... Vi började bra och kändes hade bra energi i laget och så, men ju längre matchen led så tappade vi det och de fick 2-1 och 3-1 där, så det blev tufft för oss. Vad har hänt idag? Har du pratat mycket om vad hände igår? Ja, vi har suttit ner i 5 år och sett igenom gårdagens match på video och sen pratat en hel del, så hoppas det kan bli en annan utgång imorgon. Ja. Imorgon mot Slovan, dina tankar om matchen? De är ett bra lag och så, men vi ska komma ut och köra över dem helt enkelt. Viktigaste saker för Jokerit imorgon? Ja, men jag tror det är det vi pratar om, det vi gör fel nu mot Medvesek, att vi kommer tillbaka, vi har gjort bra och spelar bra lagspel och faller inte ut i ramarna, så vi går för 3 poäng. Okej, tack så mycket. Lycka till imorgon. Tack.